Ej vare sig det. Mörkret vek undan. En ny dag var nära. Själv hade jag inga sorger att bära. Plötsligt fick du svindel så du knappt kunde stå. Ännu mindre gick det att gå. Jag gned dina domnade händer så det skulle få liv igen. Och viskade du får inte gå ifrån mig min vän. Lämna mig inte för evigt min kära. Den sorgen orkar jag inte bära. När ambulansen for med dig från hemmets dörr, då förstod jag vilken skatt jag hög, men inte förr. Bekymren blev stora, måtte allt detta sluta väl. Detta önskade jag av hela min själ. Nu står du åter på din plats vid spis och bord. För den tacksamhet jag känner så finnes inga ord. Visst är vi gamla och själv har jag grånat hår. Ändå vill jag leva med dig ännu i många år. Hon var så och så glad i ett eller så. Hon fixade grann i vers och sånt. Ja, det var fint. Ja.